Hur kan du använda bloggen i Unikum? Jo, jag har loggat in här och jag är på min klass, i detta fallet testklass 8. Och här uppe har jag olika funktioner och där har jag något som heter blogg, så jag klickar på den. Och här har du olika möjligheter att blogga. Man kan blogga för en hel klass, i detta läget jag är nu. Du kan också blogga för hela skolan. Men du kan också blogga för varje elev och då kallas det då lärblogg. Jag tänkte visa hur man gör ett nytt inlägg. Klicka på nytt inlägg, skriver rubriken. Jag tänkte lägga in ett veckobrev, vilket jag tycker är ett bra sätt att lägga här för att man når alla föräldrar och barn i den här klassen. Jag kan enkelt lägga till bild och jag kan då bifoga mitt veckobrev här. Så jag börjar att bifoga veckobrevet och då kommer jag till min dator och här har jag lagt mitt brev som jag då väljer att infoga. Jag kan också enkelt lägga till en bild till veckobrevet. Då har jag en bild här som jag har tänkt att lägga till. Klickar jag på den och så trycker jag välj. Jag kan här skriva själva inlägget. Det är mörkt här nu så vi får se till att skriva att barnen ska vara mycket ute. Hälsningar. Fröken Larsson. Och sen här kan jag då välja vilka, om det är någon som jag inte tycker ska få det här blogginlägget och om jag vill tillåta kommentarer eller ej. Och vanligtvis så vill man ju det. Här väljer jag då att publicera. Om jag skulle välja att klicka e-posta, då kommer det som en notis direkt. Men trycker jag publicera så kommer det en notis nästa dag om det här inlägget. Så jag trycker publicera. Om jag då går till exempel Henke Provarsson som går i den här klassen. Och så går till hans första sida. Så ligger alla blogginlägg nu på första sidan längst upp till höger under meddelande från skolan. Och är det så att han har någon personlig lärlogg, då ligger det under Henkes lärande. Men det gör att föräldrar och barn lätt kan nå, till exempel i detta fallet veckobrevet, genom att klicka här. Och sen gå ner på bifogade filer och ladda ner veckobrevet hemma. Hoppas att ni kan använda bloggen mycket. Lycka till!